Den här märkliga synen fångades på film av Thomas Wennerholm när han var på väg hem från Kreta. Det var 25 söndagen den 9 augusti strax norr om Ölands norra udde som föremålet kom rakt uppifrån för att sedan svänga åt vänster och sedan gira åt höger och lägga sig parallellt med flygplanet på cirka 2000 meters avstånd. Jag tyckte det var lite obehagligt i och med att det vick av, att det kom rakt ner uppifrån och ner. Och jag vet ju att det är något flygplan, var det inte. Jag flyger så pass mycket och jag jobbar till och med både mot rymd och flygindustrin i mitt jobb. Så jag reser mycket och säljer detaljer då till industrin som tillverkar då flyg och rymd. Men något flygplan var det inte. Och någon komet var det ju inte, i och med att den stannade upp och svängde av först vänster och sen svängde den av kraftigt höger. Enligt Thomas var det 10-20 gånger större än ett Boeing 767. Det är ju enormt stort. Ja, det är en uppskattning. Det är svårt att uppskatta på det avståndet. Men om man kollade på storleken med passagerarplanen som var för övrigt i luften som man då mötte av det, så ungefär 10-20 gånger större. Har du visat det här för några andra? Hur har de reagerat? På jobbet så har jag visat det är bilderna jag bara tog. Och de tyckte det ser jättekonstigt ut. Vad tror du att det är för något då? Jag vet inte, alltså, jag kan inte säga. Det var som vd på bolaget. Han sa att jag skulle oroa mig över att det var en målstyrande robot, en bomb. som kom, men det var det ju inte, som tur var, för då hade det väl smält. Thomas har nu skickat in klippet till UFO Sverige i hopp om att få svar på gåtan.